Pheasant Nymph. En av de mest klassiska bindmönstren som finns. I alla fall när vi talar om nymph. Frank Sawyers Pheasant Nymph. Nu har den över alla år gått igenom en massa förändringar. Så att, jag vill gärna visa hur jag knyter mina Pheasant Nymph. Det här är ett mönster som kräver ganska lite material. Jag brukar använda en strimmerkrok, i det här fallet en storlek 12, för att få lite vikt på själva kroken. Det går även bra att förtynga den. Till stjärt, till kropp och även till vingsäck så använder jag strå ifrån en fasanfjäder. Bakkroppen, den ska ribbas och det gör jag med en oval tinsel i tjocklek medium. Och till thorax så använder jag ett par strå eller hörl utav påfågel. I det här fallet så är det orangea. Och jag brukar binda in det med en brun tråd. Och i det här fallet så har jag valt att göra det på en tjocklek 8. Så att vi börjar med att binda in bindtråden ett par millimeter bakom kroköglan. Och då tar vi guldtråden, tinslet. Så lindar vi oss bakåt, ungefär ja, någonstans mitt emellan krokspets och krokhylling. Och ifrån stjärtfjädern ifrån en fasan så tar du en 8-10 strå. Vi klipper bort det som sitter närmast stammen. Och vi ska ha en stjärt som är ungefär krokskaftes längd som sticker ut. Så tar vi bara ett eller två varv så. Sen reser vi då upp. Så tar vi ett par varv där också. Sen ska vi då försöka och linda det här framåt. Och nu gör jag det för att låter jag bindtråden hänga kvar. Och det gör jag för att den hjälper mig lite att få press på strålarna från fasanen när jag lindar framåt. Och jag kommer ungefär till hälften utav kroken. Så tar jag strålarna rakt upp och så går jag runt ungefär två varv före och två varv efter. Och då tar jag guldtinslet. Och så går jag motsatta varvet som jag gjorde med kroppsmaterialet. Inte blanda in någonting där. Och så går vi kanske ett par tre varv. Så. Och så är vi då framme. Och sen så går vi ett par varv så och ett par varv efter. Och så kan vi då klippa av. Så lindar vi in det ordentligt. Så. Sen tar du två påfågelhull och när vi ser ungefär hur mycket vi behöver så klipper vi bort det vi inte kommer att behöva. Och sen så fäster vi det. Några var, lindar oss framåt. Så. Och sen lindar vi det här på samma sätt som vi gjorde med påfågelhullen, att vi försöker få en jämn och fin thorax i det här. Och så. Och då fäster vi här framme. Så. Och sen så klipper vi bort så. Vill du ha ben på den här nymfen så kan du med fördel använda till exempel en rapphöna. Och då tar du de här lite mörkare
färgerna i fjädern. Och så tar vi bort fluffet. Sen så gör vi så att vi ser ungefär hur mycket vi behöver. Nu har fjädern så här. Så klipper vi bort. Och sen räknar vi ungefär hur mycket ben vi behöver. Och resten tar vi bort. Och då har vi en liten rest av en fjäder som passar alldeles utmärkt att lägga över thorax. Och så gör vi ett par tre varv så att vi ser att den sitter där. Så klipper vi bort det vi inte ska ha. Och så tar vi då fasanströna och pressar fram över rapphönan. Och sen så gör vi ett par tre varv så och ett par tre varv efter. Och så med hjälp av lutningen på kroköglan så får vi också en liten snittyta där vi kan klippa. Och sen så formar vi ett litet huvud. Så. Och sen så tar vi en whip finish, verktyget. Och så gör vi ungefär en trevarv, någonting sånt. Så. Och sen kan vi klippa bort. Sen ska vi då lacka. Och då lägger vi en liten lackdroppe. Och den ska vi då försöka och gnida ut över och täcka hela slutknuten. Så, då har du fått en pheasant nymph, eller fasan nymph om vi ska tala svenska. Och tar vi loss den lite så kan vi se att vi har fått ben på varje sida om vingsäcken också. Så, tack för att du tittade och jag önskar dig ett mycket spännande fiske.